begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Det var i begynnelsen hos Gud. Allt är gjort genom det, och det förutan är intet gjort som är gjort. I det var livet, och livet var människornas ljus, och ljuset lyser i mörkret, men mörkret begrep det icke. En man var sänd av Gud vid namn Johannes, och den kom till ett vittnesbörd för att vittna om ljuset, på det att alla skulle tro genom honom. Icke var han ljuset, men man skulle vittna om ljuset. Detta var det sanna ljuset, som upplyser varje människa, vilken kommer i denna värld. Det var i världen, och världen är gjord genom det, men världen kände honom icke. Sitt eget, och hans egna mottog honom icke, men åt alla dem som mottog honom gav han makt att bliva Guds barn, de som tro på hans namn. Vilka är ofödda, icke av blod, icke heller av köttets vilja, eller av mannens vilja, utan av Gud. Och ordet vart kött och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, en härlighet den av Fadern infödd har, full av nåd och sanning, full av nåd och sanning.